Enköpingstjejen Elin Lantto tävlar i Melodifestivalen för andra gången i sin karriär. I år med låten Doctor Doctor. Elins nummer är en fartfylld och aningen annorlunda show. Med skyltdockor, trummor och en makalöst mäktig fläkt. Men efter en misslyckad fläkteffekt på första repet så fick hon stränga krav av SVT. Första gången vi testade så hade jag tydligen lite för skitigt hår. Så då flög det inte någon bra. Du måste hem och tvätta håret. Så jag måste ha helt nytvättat och bara så slicka typ. Man kan inte ha någon spray och så här, för då går det inte. Startfältet i Göteborg har av många beskrivits som det spretigaste hittills. Men trots det så har Elin Lantto klart för sig vem som är hennes största hot. Jag tycker att Darin är en grym artist. Han sjunger bra och det är samma, vi har samma låtskrivare. Det är Tony som har skrivit låten och jag vet att han skriver grymma låtar. Så det kan nog bli tufft. Vad är det värsta som kan hända på lördag? Det skulle nog vara till exempel om den här fläkten inte fungerar. För det är min effekt som jag, du vet, har bara längtat till i flera månader. Så om den helt plötsligt inte skulle flyga håret eller något sånt där, då skulle jag bara lägga mig och grina liksom, och rulla av scenen.